kan du hjälpa mig med 1A? Jag förstår ingenting. Alltså, för jag kan inte hjälpa dig hela tiden. Ja, men jag hjälpte faktiskt dig när du var mobbad. Eller, är mobbad. Okej. Svaret är 4,5. Men gud, ska jag klara provet utan Julia? Nu ska vara ett prov, så ta fram era pennor och sudd. Medan ska jag dela ut era prov som ni gjorde igår. Yes! Men varför är lilla fröken så aggressiv då? Att jävla skitskola! Hallå, vet du vad, Julia? Jag har inte sett henne på hela dagen. Jag såg hon uppe i klassrummet. Är du säker? Jag vet inte exakt, men gå och titta. Okej. Okay. Alltså, varför var du inte här igår? Jag fick F! Ja... Amen! Du måste stanna här till 5. Jag har meddelat din mamma. Jag slipper henne. Det är okej. Filmar du eller? Ja. Okej. Nej. Okej, vi kör. Syns båda. Men syns båda. Blinka. Du får inte hålla i mitt telefon. Let's go! Jag förstår inte. Kan du 1A? Jag förstår inte. Kan du så? Hur ska jag klara upp?